hur många med utomnordisk bakgrund finns det i det här rummet? Och sen så fuskar jag lite, så jag la till mig själv. Så ja, det är ju en då, och sen så kanske det är en handfull till. Och där tycker jag faktiskt att den personen satte fingret på vad vi behöver jobba med. Det är så att vårt uppdrag inom Fiber Optic Valley handlar ju om att bidra till innovation och tillväxt. Och då är ju ett normkritiskt perspektiv jätteviktigt, för det handlar ju om att vi ska tänka nytt. Vi ska göra saker på nya sätt. Så det är helt självklart att vi måste ha det perspektivet i vårt sätt att jobba. Dessutom så ska vi inkludera allas idéer och inte bara vissa idéer. Och då måste vi också börja titta på vad har vi för normer som vi behöver jobba på. För mig är det ju liksom väldigt lätt det här med ett förändringsarbete som kommer in ny. Men är man gammal i strukturen och har jobbat på ett visst sätt länge så är det en stor utmaning att börja titta på saker och ting annorlunda. Och kliva ur gamla hjulspår. Det är väl den kommentar vi har fått från de allra flesta när vi har frågat hur vill ni utvecklas? Ja, vi vill ur våra gamla hjulspår och verkligen agera på ett nytt sätt. Alla idéer måste komma fram. Vi har inte råd att utestänga några av flera anledningar. Så att vi inser att vi måste ta med oss de här lärdomarna och perspektiven och faktiskt jobba med dem. Jag tänker det finns hur mycket forskning som helst, kvalificerad forskning, som visar att heterogena grupper är de som levererar nya lösningar, med bättre långsiktiga beslut och så vidare. Och hallå, vad är det vi jobbar med? Vi jobbar med att ta fram nya lösningar med långsiktigt hållbara, livskraftiga företag. Så för oss tycker jag, det finns ingen annan väg. Vi ska leda utvecklingen med att stötta mansdominerade branscher, att ha ett mer jämlikt och inkluderande angreppssätt. Då kan vi ju börja med att titta på oss själva. Hur gör vi? Det var 60% som hade drivit eget. Men de kände inte till näringslivsbolaget. Men behovet som de hade var att förstå struktur. Vad har vi för struktur här och hur kan de komma in? Det är så i de företag som ni möter, så har ni en viktig uppgift i att få dem att förstå att det är inte bara att köra igång. De skulle aldrig köra igång ett projekt med lean-produktion utan att utbilda sin personal i lean-produktion. Men det finns många vd som kör igång ett jämställdhetsarbete utan att utbilda sin personal i genus. Och det går ju inte. Vi är inte i hamn än, utan jag tror aldrig att vi kommer att vara riktigt det. Jag tror att vi ständigt får fortsätta att utveckla arbetet. Så tänker hjärnan, jag har de här punkterna, jag får bara hålla mig inom punkterna, jag får bara vara innanför boxen. Men lösningen är att vi går utanför i allt. Det är här vi hittar det nya. När det gäller det där, när det gäller inkludering, när det gäller samhällsbyggnad, när det gäller utveckling, skola. Hitta det istället så är ni hemma.